Hej, jag heter Johannes Nolander och det är mitt arkitektkontor som ligger bakom det vinnande förslaget till tillbyggnaden för Handelshögskolan här i Göteborg. Vårt förslag heter Annex och vi ser det här. Det är en byggnad som innehåller nya auditorier, nytt vaktmästeri, nya kårlokaler och kontor och grupprum. Huset har också en integrerat med Västlänken, den nya Hagastationen. Så det vi ser här är en vy från Vasagatan där vi har en liten entré till skolan här och entrén till Västlänken här. På bottenplan så finns det publika ytor, en foyer där skolan kan ha utställningar och det finns också ett café som allmänheten har tillgång till som vetter in mot gården. Där finns också en pub och lite utrymmen för olika aktiviteter och dansbanor och så vidare. På andra våningen så har vi kårverksamhet och vi har ett vaktmästeri centralt placerat med en liten butik och repro och så vidare. På tredje våningen så har vi klassrum och olika grupprum och också olika öppna studieplatser. Och sen på den indragna högdelen där så har vi också grupprum och kontor för lärare. Och byggnaden är väldigt flexibel, den kan nyttjas på många olika sätt och programmet som vi har föreslagit är någonting som kommer utvecklas efter de behov som finns. Man kan säga att det är en ganska enkel byggnad som går i samma stil som närliggande hus och bildar ett slutet kvarter. Här har vi en bild på interiören från våning 3 med de öppna allmänna studieutrymmena där man kan sitta med sin laptop eller bara sitta och snacka. Vi har också atrium som går genom huset så att man har bra kommunikation mellan de olika våningsplanen. Och inredningen är sober, går i betong och terrasso och metall som ni ser här. Vi kan gå vidare här. Här ser vi då den nya byggnaden som idag är den här tegelbyggnaden som kommer ersättas, den lägre delen. Där vi har entréerna från Vasagatan. Från Haga kyrkogata så kommer vi ha utrymningstrappor från Västlänken. Västlänken tar en ganska stor del av byggnaden. Och det är också inlastning till vaktmästeriet. Sen skapar vi en ny torg, kan man säga, en plats framför detta huset inne på gården. Det har varit väldigt viktigt att bibehålla den öppenhet som finns idag och att vi inte stänger gården. Så att här får vi möjlighet till att ha uteservering på kaféet och eventuellt en restaurang. Och om man har pubverksamhet så kan man gå ut där på kvällen. Så vi har fin sydvästligt läge på den. Man kan säga att här kan vi titta på sektionen. Här är en sektion genom huset där man ser hur den är uppbyggd. Det kommer grävas ganska djupt för här är den här stationen då till Västlänken. Sen har vi tre stycken stora auditorier som kommer finnas under mark med lanterniner på innergården. Också med en stor lobby. Och sen har vi entréplanet med kaféet och sådär och pubben. Och sen har vi vaktmästeri, kårverksamhet, föreläsningssalar och så kontor uppåt. Och vi har också en stor takterrass som man ser på de här bilderna här. Som man kan nyttja både med utsikt över Vasagatan eller in mot gården och skolan. Här har vi då en entréplan. Med entréerna till skolan, Västlänken med rulltrapporna ner, en stor rymlig foyer med möjlighet till utställningsyta, café, pub och möjlighet att ha större fester och så vidare med uteplatsen här på innergården på skolan. Och som ni ser så är Västlänken en stor del av byggnaden med brandtrappor, olika schakt och så vidare som kommer att integreras och det är viktigt, tanken är lite att vi ska öppna upp skolan för allmänheten, att det ska finnas ett möte mellan staden och skolan och att det ska vara just på entréplan ganska transparent så att det finns möjlighet till möte där och också att man kan samutnyttja den, att man på kvällar och så kan ha föreläsningar i auditorierna medan skolan är stängd och så vidare.
Här ser vi en våning ner. Där har vi också en stor foyer med möjlighet till sittplatser. Vy ner mot Västlänken. Tre stycken stora auditorier. Ungefär för 300 personer varje sån. Sen har vi en våning upp ovanför entréplan här. Då har vi ett vaktmästeri med repro, butik och kontor. Vi har också en väldigt generös kårlokaler med möjlighet till kontor och reception och möjlighet till lite loungeytor. Man kan sitta och hänga. Också, där finns också en spiraltrappa ner till pubben så att man har en öppen kommunikation mellan våningsplanen. Sen så det som skolan redan har idag är den här kommunikationen, att man kan röra sig runt hela skolbyggnaden, har varit väldigt viktigt att bibehålla. Så att det kommer fortsätta vara de här kommunikationsstråken, både på den här våningen och sen nästa våning upp då, som vi har här borta. Nu befinner vi oss på tredje våningen och här har vi föreläsningssalar för ungefär 40 personer för varje. Vi har en stor active learning-sal för ungefär 200 personer med möjlighet att dela av. Och tanken är att man ska kunna ha traditionella föreläsningar med en föreläsare som står framme vid tavlor. Men det ska också finnas möjlighet att sitta i mindre grupper. Och de här ska inrymma all den senaste tekniken i form av skärmar och digitalt, det som behövs. Så huset är väldigt enkelt. Man kan säga att i mitten av huset så finns det en mörk kärna, som en bärande kärna. Och där är brandtrappor och toaletter och lite förvaring och så vidare. Och sen så har vi öppet runt om då. Och här på den här våningen har vi också den här kommunikationen. Och atriumet med öppna studieplatser med möjlighet med sikt ner till de andra våningarna och uppåt. Sen så kommer vi till den fjärde våningen, som är den högre delen av huset, som är lite mer indraget, så det är lite smalare hus. Här har vi fortsatt fler grupprum, lite större föreläsningssalar, grupprum. Också de här allmänna ytorna där man kan sitta, som idag finns i korridorerna i det befintliga huset, har fått mer definierade ytor. Här har vi en bild på hur det ser ut inifrån här, man tittar ut över terrassen, som är tänkt att kunna vara lite ganska grön. Sen de övre våningsplanen då, som både kan vara grupprum och kontor för lärarna, är väldigt flexibel. Vi har en kärna i mitten och sen så kan det vara öppna kontorslandskap. Det kan vara lite mer slutna kontorsrum eller en blandning med studieplatser och så, beroende på vad skolan är i behov av. Så det är väl vårt förslag.